Då så. Då fortsätter vi med förmodligen den mest kulturella mannen. Varsågod. Ja, det blir mer kultur. Jag ska inte läsa något poem nu, utan nu ska vi prata filosofi. Agil filosofi. Och om vi går tillbaka till grekerna. Filosofi skapades ju i Grekland för 2 500 år sedan ungefär. Och det var första gången man verkligen ställde frågan, vad är verklighet? Hur är verkligheten beskaffad? Och de här 2 frågorna som jag har listat här uppe, som brukar gå under nämligen ontologi och epistemologi, de är de 2 kärnfrågorna i filosofin. Hur ser verkligheten ut? För att besvara det måste man också veta, hur får jag kunskap om verkligheten? Och varför berör det här oss? Det kan ju kännas ganska abstrakt och flummigt. Och då menar jag att de flesta av oss arbetar i någon form av kunskapsföretag. Vi måste ha kunskap för att göra det vi gör. Vi producerar kunskap. Vi förmedlar kunskap. Vi kanske inte är ett universitet, men programvara som vi tillverkar är en form av frusen kunskap. Vi skapar ny kunskap tillsammans med kunden, tillsammans med våra kollegor, och sen paketerar vi det. Och det innebär att vi måste förhålla oss till vad kunskap är. Och då har jag ett budskap, och det är jättedramatiskt. Agil metodik innebär delvis ett brott mot mainstream västerländsk filosofi. Det kanske inte var så dramatiskt. Jo, det är det. Därför att det skapar grava problem när man försöker införa agil metodik i traditionellt västerländska företag, som är till stor del formade av traditionell västerländsk filosofi. Och det här är inte något som jag hittar på, utan det här är ju liksom rötterna till Scrum. Så Nonaka och Tekushi, som först egentligen myntade termen Scrum, de brukar säga det, eller säger i sin fantastiska bok, att västerländska företag har enorma problem att bedriva kunskapsutveckling. Därför att antingen har man en liten elitklick som tänker till andra, och det har sina rötter i rationalism, i Descartes, som här finns Descartes på min tröja. Eller till projektledda taskforces som inte systematiskt bevarar och förmedlar kunskap, vilket har sina rötter i empiricism och Locke och Hume. Och då tänkte jag vara så bold att jag ska dra filosofihistorien på 2 minuter. Och jag måste då ha en timer som stoppar mig så att jag inte håller på hur länge som helst. Och vad är då kunskap? Ja, kunskap filosofiskt sett handlar om allmän begrepp. Det handlar om att ge någonting allmänt om det partikulära. Och låt oss ta en stol. Vad är en stol? Hur har jag kunskap om stolen? Om jag i varje givet ögonblick när jag upptäcker en ny stol är tvungen att, så att säga, undersöka dess funktionalitet, ja, då blir det ju väldigt jobbigt. Men vad är då stoligheten i stolen? Det är en kärnfråga i filosofi. Och här är de olika svaren. Då har vi ett svar som säger så här, vi har Platon. Stolen, det är en idé. Det finns en idé bortom stolen. Och genom att tänka fram den, då kan jag komma fram till vad stolen är. Och då säger Aristoteles, ja, det var nästan rätt. Men stolen är ju materialiserad i verkligheten. Så genom att jag kan inte bara gå via hjärnan, utan jag måste känna på verkligheten. Där kan jag hitta stolen. Men i stolen finns en form. Så Jocke, vad är du? Under funktionen finns formen stol. Och sen fortsatte det, så Jung där, nej, det är helt fel. All kunskap vi kan ha, den får vi via sinnena. Och i princip så är det enda vi kan ha. Vi kan inte prata om en gemensam stol. Och det här är lite förenklat, för då säger då Occam och Popper att jo, det kan vi visst det. Därför att de här begreppen, vi skapar gemensamma begrepp i språket som gör att vi kan ha, det blir som en ny verklighet. Det är inte Platons verklighet, den som fanns någon annanstans i idéverkligheten, utan vi konstruerar en ny verklighet med hjälp av de här begreppen. Så, filosofihistorien på 2 minuter. Mer behöver man inte veta. Och
Då ska jag ha 2 kontroversiella mothypoteser mot det här. För att de här fyrkanterna, de är liksom inte komplementerande, utan alla har slagits emot varandra. Hela filosofihistorien handlar om att liksom definiera de här fyrkanterna. Och det är att kunskap uppstår inte enbart genom tänkande. Och därför fungerar då inte en slags ritningsdriven, rationalistisk baserad utveckling. Och den här bilden det är liksom Platons grottmetafor där, att här nere i grottan så befinner man sig i mörker och så måste man kliva upp genom grottan för att ta bort skuggorna, så kommer man upp till idévärlden, och det är den fina rationella världen, det är den här arkitekturlinjen. Men problemet är att kunskap är inte heller en generalisering av enstaka iakttagelser. Det vill säga att det är inte en tabula rasa som Hume eller Locke sa, där det bara kommer in sinnesintryck och det finns ingenting innan och det enda som är värdefullt är liksom det som kommer ur sinnesintrycken. Så därför funkar inte till det gränsfall, men en slags Excel-driven utveckling. Och då, nu byter jag fokus lite grann. Vad är kunskap? Ja, kunskap är förståelse av hur någonting hänger ihop, att se ett mönster. Och den är i huvudsak personlig. Och det är lätt att blanda ihop vad kunskap är och vad sanning är. Det vill säga, kunskap är någonting som uppstår och som bärs av enstaka individer. Och det innebär att varje människa måste lära sig från noll. Man måste lära sig från början. Och det gör man genom sin aktivitet i världen tillsammans med andra. Det innebär att det har typiska egenskaper som det är liksom iterativt, man pratar, det är empiriskt, det är hypotesprövande. Och det där är bara en repetition av det. Och då kan man säga att det finns 4 sätt att lära sig. Och den ena är att veta hur. Man imiterar. Det är typiskt så vi lär oss som barn. Och sen senare genom livet. Man är delaktig i någon annan som gör någonting. Och så ser man, ja men det här fungerar ju. Man kan också få lära sig genom förmedlad kunskap. Och den kan ju förmedlas vid en lägereld. Där man berättar historierna. Då förstår man hur verkligheten är beskaffad. Eller genom böcker. Eller på andra sätt. Någonting som är större och utanför en själv. Och sen kan man nå en djupare förståelse. Det är att förstå orsakssammanhang. Gör man någonting där så kan det hända någonting på andra sidan. Och den fjärde delen i kunskap är att veta hur man vet. Att begripa hur skaffar jag mig ny kunskap. En slags metakunnande. Och då kan man säga att här har vi de här fyrkanterna i princip som jag började med filosofihistorien på 2 minuter. Det är bara det, när man tittar på hur kunskap uppstår, då visar det sig att det här är inte konträra saker. Det hänger ihop. Man går igenom allting. Det är både rationalism och nominalism och empiricism och Aristoteles. Alla är liksom, kan vara med. Och det här är en emergent process. Det vill säga att den skapar en ny totalitet som påverkar individerna som är verksamma i det här. Det är liksom en pågående process. Och det innebär att kunskap är en social process. Kunskap och social organisation hänger ihop. Och hur vi organiserar oss, det påverkar också hur bra vi är på att skapa kunskap. Vad är då kunskap? Sanningen. Ja, då finns det en vettig filosof som heter Karl Popper som har sagt att en serie kreativa hypoteser som ännu inte blivit motbevisade när de utövas mot verkligheten. Och det här är då inte traditionell induktion eller empiricism. Det vill säga att sanningen går inte att skapa genom att bara samla ihop de enstaka sinnesintrycken. Därför dels leder det till en logisk inkonsistens och dels tar det aldrig slut. För man kan alltid hitta några nya saker. Så hypoteser skapas inte från empiriska iakttagelser. De skapas ju ur den här sociala processen. Och de kan komma från många olika håll. Det är via språket, det är via hypoteser, fantasier. Och validerad kunskap, det är således att ha ett socialt sammanhang som är inriktat på att skapa kunskap och sen ha ett sätt att stämma av den mot verkligheten. En tillfällig best effort. Och nu börjar min tid ta slut. Så, det är det som är agil kunskapsteori. En agil organisering
lever upp till den här emergenta processen. Vi har riggat en metod för att generera kunskap och validera den kunskapen mot verkligheten.